Hur stort är det här området? Ja, det är väl en 150 meter kanske, gånger 50 någonting. Och höjd? Jag tror att vi nu är ungefär 6-7 meter ovanför den gamla nollytan här. Vad har varit den största utmaningen i ert släckningsarbete? Ja, men då är det väl så att avvägningarna av de arbetsmiljörisker som vi har att hantera då för personal, egen personal, den inhyrda personal, de entreprenörer, maskinförare som har gjort hela den här sandteckningen och hela det här jobbet. Mycket har handlat om, är det tillräckligt säkert för oss, egen personal och den här inhyrda entreprenörerna att faktiskt göra det här arbetet. Vi har varit bakbundna under långa tider när det här, innan riskerna